ska få en chans. All varsin istället från Vilhelmina. Tillsammans får vi Sverige att skina. Så rösta mot er rakt och ge ungdomar chansen. Ah, om du tror på alliansen. Så rösta mot er rakt och ge Sverige chansen. Svara mig nu hela Sveriges vänster. Vem som ska rädda vår ekonomi? När nästa kris når våra gränser, så skickar vi Borg, vem skickar ni? Stefan Löfven, har du kanske tänkt på? Mitt jobb hänger på en lågkrogsskatt. Vi vill att alla verkligen ska med. Öppenhet, frihet, tolerans är vår väg till success.